Generalen, det var alltså du som ansvarig för eventet. Det stämmer. Hur tycker du att det har gått? Bra. Vi är en grupp som har jobbat bra och effektivt och gjort allting precis i takt så som man ska. Hur tycker du arbetsbelastningen har varit? Hanterbar. Du var ansvarig för maten? Ja, jo. Men det stämmer. Skulle du vilja ge din bild av hur matserveringen gick? Jo, det är till ungefär så här. Hoppas det smakar. Det var inte riktigt så det lät på inspektörerna. Jag fick ingen sås. Min är lite kall. Har du en fejl till ditt försvar? Nej men alltså det var inte så där. Jag lovar, alltså jag röker inte ens. Har du förstått det rätt att du ansvarar för området? Ja. Vi har fått in lite klagomål om hur det såg ut. Ja. Vad har ni att säga till ert försvar? Det verkar inte som tryck och PR tänker dyka upp. Jag har hört att han inte bidrog med så mycket ändå. Han ska ha jobbat ganska ineffektivt. Tur att han inte blev med sin cykel i alla fall. Elon Affleck, hur mår du idag? Bra. Du skulle vilja säga att du är på en trevlig människa. Jag är riktigt bra på det. Det är ju inte riktigt vad vi har hört. Ursäkta, är du som är elansvarig eller? Ja, det är jag. Du, jag skulle ju vara TM. Men din skit fungerar ju inte. Inte igen, har du gjort? Alltså det gick bara sönder när jag slet i det. Du slet i det? Jaha, ha en bra dag då! Är det du som är ekonomiskt ansvarig? Ja, vi har lite frågor kring din budget. Budget? Är det du som är barn? Ja. Tycker du att alkoholservering sköttes ansvarsfullt? Absolut. Nej, det här var inte bra. Historien slutar ju inte där. Så ja. Klart nollan ska ha bärs. Jag tar med mig den. Inte du inte på att vara utanför området? Område? Jag vill göra vad? Ja, men tänkte inte heller på att det var snö där uppe. Ja, jag minns inte nog. Jag var ganska full. Det verkar inte riktigt som att de har koll på vad de håller på med. Jag är ytterst tappat gäng. Ska vi döma dem till livstidsstöd på VTI? Låter bra. Vad är det?